Anette Karlsson, kommunalråd för Moderaterna i Borås. Vid kommunstyrelsens sammanträde idag så blev det en lång debatt kring två ärenden och även en efterföljande votering. Dessa ärenden handlade om att tillsätta styrgrupper för stadsplanering och hållbar utveckling i Norrby respektive Hässleholmen. Varför valde ni allianspartierna att inte delta i den voteringen? Vi valde att avstå från voteringen eftersom vi faktiskt tycker att hållbar stadsutveckling är någonting viktigt som vi inte vill rösta emot på något sätt. Vi har också uttryckt i ett särskilt skrivning, det vill säga en protokollsanteckning, hur vi ser på det här. Vi ser att det finns brister i det förslaget som de rödgröna la fram när man säger att man ska bilda en styrgrupp. Bristen består i att styrgruppen egentligen inte har något uppdrag, inte något tidsram, utan vad vi ville med vårat tillägg eller önskemål om förtydligande i beslutet var att man har syfte med utredningen, för styrgruppen, att man har mål och att man har tidsramar att förhålla sig till. Och vad som lyftes i debatten var att ge styrgruppen i uppdrag att börja med en nulägesanalys för att se vad görs, vad har gjorts, för att rapportera till kommunstyrelsen och därefter få ytterligare ett uppdrag hur man ska jobba vidare. Det tycker vi är ett bra och strukturerat sätt att jobba på som gör att kommunstyrelsen får möjlighet att följa upp arbetet, att följa arbetet och kunna ge riktlinjer, eftersom det är kommunstyrelsens uppdrag att bevaka åt kommunfullmäktige vad som händer. Och har vi gett en grupp ett uppdrag så måste vi också följa upp hur det arbetet utförs.